Är det en tunnan med FN-emblem? Men det är inte den. Den kommer handla om nu. Här, ja, här är en draken. Men det är inte draken. Det kommer handla om nu heller. En tunna till, J29. Och här, den mäktiga lansen. Men det är inte den det kommer handla om heller. Saab 37 Viggen. Och det här är verkligen ett fordon som jag minns ifrån kalla kriget. Och jag minns speciellt en händelse. Det var när en nära släkting till mig pekade upp i skyn när två stycken kom flygande. Och så sa han så här på bred östgötska. Hörde du, Melker? Titta riktigt noga nu då, för det där, det är våra spjutspetsar.